Men hej på du! Nu ska vi ta och kika lite grann på hur vi kan praktiskt se till att förändra videofiler och göra även videofiler lite bättre vad det gäller storlek. Det jag gör är att vad det gäller videofiler så har jag ett program som heter Handbrake. Handbrake.fr kan jag ladda ner Handbrake ifrån och Handbrake är en open source lösning och en mycket bra videokomprimerare. Jag kan, antingen, jag kan komprimera på hur många olika sätt som helst men vi gör det enklaste genom att helt enkelt dra och släppa en videofil på Handbrake och vips så är allting igång. Jag var tvungen att ta någon form av råfil för att kunna göra det här och det vi ser är ett exempel på filmen Big Back Bunny och det är en videofil som jag hade liggande. Jag kan då se lite information om den här. Den är i formatet MP4. Den har Alignat Audio Video Start och den har Pass-Through Common Metadata. Vidare så är det 30 fps. Jag kan zooma in lite grann. Den använder sig av... Där zoomar vi in. Den använder sig av 30 fps. Den har inget ljud, ingen subtitle, men den har chapter markers. Det vill säga den berättar var någonstans som olika kapitel börjar och slutar. Så ser videofilen ut som vi har. Men jag kan ju göra en hel del olika saker med ljudfilmen. Jag kan visa på dimensioner, filter, hantera ljud och video och mycket annat här uppe. Tänkte vi skulle ta och kika lite grann på de här. Här uppe så har vi de olika kapitlerna och så vidare som eller som videofilen innehåller. I det här fallet så har vi bara ett kapitel med en 10 sekunder lång video. Om jag hade öppnat en dvd-film så hade jag fått fram massvis med olika kapitel och så vidare här. Jag har även en hel del olika presets där jag kan välja förinställda saker att koda om min video till. Jag har att den snabbt ser till och göra en 1080 film i 30 frames i sekunden. Jag kan väldigt snabbt göra en någon annan. Jag kan göra en Super High-Q 1080 med surroundljud och så vidare. Jag kan välja alla de här olika varianterna för att få olika kvalitetsnivåer. Här är förinställda kvalitetsnivåer men vi kan väl ta och kika lite grann på vad jag kan göra utöver dessa förinställda. Om vi börjar med dimensions så under dimensions så kan jag välja att rotera bilder. Jag kan kroppa av saker och ting det vill säga ytor i filmen som bara är svart kan jag till exempel ta bort. Jag kan kroppa bort 113 pixlar på toppen och 94 på botten om jag vill det. Jag kan välja vilken resolution som ska vara maximal och mycket, mycket annat. Om vi tar nästa flik under Filters. Den används ganska så sällan men under Filters så kan jag välja att till exempel köra det Telesign om jag har någonting som är inspelat från tv eh, så ja. Lång stora kort, vi kan väl se till att ta bort lite märkliga ränder som kan komma på gamla tv-inspelningar. Jag kan ta bort noise och här finns helt enkelt en massa olika videofilter som jag kan lägga på. På samma sätt som jag kan lägga olika filter på en Photoshop-bild eller en bild i krita så kan jag även på videon här lägga olika filter på videoströmmen som kommer ut. På tal om videoströmmen så kan jag väl kika lite grann på vad som finns att välja under videoströmmen. Till att börja med så finns det då vilken encoder, det vill säga med vilken teknik vill du konvertera den här filmen till det som faktiskt kommer ut. Här kan jag välja exempelvis den lite äldre H264-varianten eller den mer moderna H265-varianten. I mitt fall så har jag ett grafikkort som även har inbyggt hårdvarukodning av videos. Så jag kan använda till exempel H265 med en videokodning eller H264 med en videokodning för att lägga jobbet att koda om filmen på grafikkortet istället för på den vanliga processorn. Här är alltså vilken videokoder, vilken videoteknik jag vill använda mig av. I den här så kan jag även välja vilken framerate, det vill säga hur ofta ska bilden uppdateras. Så jag kan välja vilken framerate jag vill använda mig av. 30 är det vanliga värdet. Jag kan gå upp och använda 60 fps eller ännu högre fps. Jag kan även gå och välja lägre fps. Ju lägre FPS desto lägre filer och så vidare. Precis som vi pratade om framerates eller precis som vi pratade om bitrates så kan jag då använda begreppet istället frame rate här. Jag kan använda en konstant frame rate eller jag kan se efter vilket stycke i filmen är den som behöver högst frame rate. Jag kan även välja under en kvalitetsbag vilken kvalitetsnivå jag vill önska ha. Eller så kan jag använda istället en average bitrate med hur många kilobit som jag önskar ha i min videokodeck. Än så länge så är det bara videokodecken som vi hanterar. Under audio så hittar jag saker och ting som jag kan göra med audio. I det här fallet så har vi en film som inte har någon ljud men det gör att jag kan inte riktigt visa saker som har med ljudkodeckarna att göra. Men jag kan väl hinta om att ljudkodeckarna påminner kraftigt om videokodeckarna. Dock är det lite lite enklare. Det finns inte så många val att göra vad det gäller ljudkodeckar. Handbrake är ett program som framförallt är avsett för att göra bra videofiler, det vill säga videofiler som har en kvalitetsnivå som är precis den jag är ute efter. Nu finns det heller inga subtitles i den här tracket så jag kan eh, lägga till hur jag vill hantera eventuella undertexter som kan finnas. På en dvd-film kanske jag hade haft flera olika språk. Eh, jag kan välja att kapitelindela eller hur kapitelindelningen ska hanteras. På det stora hela i alla fall så kan jag då välja alla saker som gäller för kodningen av den här videosnutten och när jag är färdig med alla mina inställningar så trycker jag på knappen starten code vilket gör att eh, videofilen kommer att konverteras ifrån formatet som den nyss var i till formatet som jag har bestämt att den ska vara i Handbrake. Man använder ganska ofta Handbrake för att eh, Ta något videofil som man har fått tag på på något sätt. Och den här videofilen vill man kanske ha på sin webbsida. Då brukar sista steget före man lägger den på webbsidan vara att skicka in videofilen i Handbrake, Göra alla inställningar man behöver och ta helt enkelt den videofil som kom ur Handbrake. Så på det där sättet så kan vi då lite praktiskt se till att hantera även videoströmmar på webbsidan. Tack för mig.